sådär, välkommen ska vara till en ny liten Dreamhack-video typ ish. Jag har med mig Mozi. Och vi har en hel förvaring av läsk. Det här är typ 24 burkar. Ja, och jag har mer, fast vi fick bara plats med den här. Så vi tänkte gå ut och dela ut lite. Och göra lite tävlingar typ. Ja, men typ utmaningen att de ska dra med armen. Ja, exakt. Så vi kör igång. Jag ska byta bästa sätt nu. Vad ska ni göra? Jag ska öppna den med en golfboll. Golfboll? Va? Det är backen och backen. Jävlar! Jävla kugg! Vi ska fråga dem om de vill ha choklad. Tjena! Ni kan få tre stycken! Okej, kan ni göra en utmaning? Vill du vara med? Okej, vad är utmaningen? Ta 10 stycken armhävningar. Här nu, ja 10. 10 armhävningar. Kör. Du har 10 läsk. Ja, 10 läsk. Nej, du får... 5, 3 stycken. 3 läsk. Du får 3 läsk, 10 armhävningar. Okej, någon får räkna. Ser man det? Okej, jag räknar. Ja, det är bara köra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Du är Nordic. Kom igen, fortsätt! Jag kommer märka, vi ska bara gå iväg. Ja. Det där var fucking legit. Det där var bra! Stoppa, måste vi se på Sandra.